Hej och välkomna till denna lunchkonsert med studenter från pianoklassen vid Musikhögskolan i Malmö. Konserten är ett samarbete mellan Musikhögskolan i Malmö och Musik i Syd. Jag heter Franciska Skog och är er ciceron idag. Det har varit ett svårt år för alla scenartister, men inte minst studenter som också har kämpat med inställda konserter. Därför är vi tacksamma från Musikhögskolan i Malmö gentemot Palladium och Musik i Syd för denna streaming som möjliggör att unga musiker får möta sin publik. Jag tänker att jag ska vara en del, en liten del av en liten publik som sitter här på plats. Och ni bakom skärmarna får gärna ge ifrån er levnadstecken i form av tummar eller kommentarer eller annat. Det tror jag pianisterna uppskattar. Har ni frågor så ska jag försöka besvara dem i chatten. Programmet idag är både romantiskt och impressionistiskt. Vi börjar med en av de nordiska romantikens mästare, Edvard Grieg. Lyriska stycken, stämningsbilder för piano. Det är en stor samling ensatsiga stycken. Och det är troligt att Grieg hade Robert Schumann, Brahms, Dvorak som förebild vid komponerandet. Samlingen utgavs efter hand, totalt 10 häften. Och Grieg själv kallade sina stycken för ett stycke intim livshistoria. Så det var mycket personligt för honom. Men han verkade själv se ner lite på den här typen av salongsmusik som det ibland har kallats. 1896 skriver han till sin förläggare: "Till min skam måste jag erkänna att jag återigen har varit lyrisk." Ja, idag kan vi nog enas om att bara njuta och vara tacksamma för den här oerhört fina lyriken och stämningen som Grieg lyckats få fram. Signe Olofsson är den första pianisten och hon är Malmöbaserad och går sitt tredje år och därmed sista år på kandidatprogrammet i musik. Hon är sedan många år lärare vid musikskolan Limus i Lund. Och under hösten har hon medverkat vid ett flertal konserter faktiskt, trots detta med corona. Och bland annat som inbjuden till Malmö Lives morgonkonsert. Under året som gått så har Griegs pianomusik blivit ett stort intresse för henne och inte minst hans lyriska stycken som vi ska få höra här. Idag spelar hon 3 stycken ur en av hans senare samlingar. Och det är alltså Tungsin, Salong och Bröllopsdag på Trollhagen. Välkommen in, Signe Olofsson. Thank you.
Ja, det var ett bröllop det. Nu ska vi få höra Matilda Lindholm från Stockholm som studerar vid diplomutbildningen i musikskolan i Malmö. Och förutom det så är hon aktiv solist och kammarmusiker och även instuderar på Kulturamas operastudio. Matilda har erhållit flera stipendier från bland annat Kungliga Musikaliska Akademin, Svenska Frimurarorden och nu senast Marta Stures stipendium. Som solist har hon framträtt i bland annat pianokonserter av Shostakovich, Andrea Tarodi och Edvard Grieg. Och nyligen framförde hon Amy Beach pianokonsert tillsammans med Kungliga Musikhögskolans symfoniorkester. Matilda ska spela Debussy i Marsch 2. Den består av tre stycken, den här sviten, där man klart och tydligt hör hur Debussy inspirerats av den världsutställning 1889 i Paris, där han hörde bland annat indonesisk musik. Och det är poetiska titlar detta. Cloche à travers les feuilles. Ja, vad ska man översätta det med? Klockor mellan löven eller som hörs över löven. Och det ska då vara ett slags musikaliskt porträtt av kyrkklockor från staden Raon i Jura där Debussy bodde och besökte sin vän Louis Laloy. Et la lune descend sur le temple qui fut dedicerades just till den här Laloy. Namnet framkallar återigen bilder och stämningar från Asien och då i synnerhet indonesisk gamelanmusik. Poisson d'or, guldfiskar, är inspirerad av japansk karp. Ni vet såna där fantastiska karpar i guld och vitt. Och den här karpen, eller de här, jag tror det är två stycken, är avbildade på en japansk tavla som återfinns i Debussys hem. Som numera är museum och absolut värt att besöka utanför Paris. Välkommen in på scenen, Matilda.
Tack för det, Matilda. Då har vi kommit till lunchkonsertens sista pianist, Julia Isaksson från Lund. Hon studerar sitt första år på diplomutbildningen vid Musikhögskolan i Malmö, men också vid det anrika Royal Academy of Music i London. Julia har vunnit priser i flera internationella tävlingar, såsom Sternell Bennett Prize, Royal Academy of Music, Very Highly Commended Second Prize, Countess of Munster Trust och Mozart Piano Concerto Prize. Idag ska hon framföra två romantiska verk, Abegg-variationerna av Schumann. Och ja, de är helt enkelt baserade på ABEG, alltså tonerna. Och det råder lite skilda meningar kring vad inspirationen kan ha varit. En viss grevinna Pauline d'Abegg eller en riktig bekantskap Meta von Abegg. Det är nämligen så att man har aldrig kunnat bevisa att den här grevinnan existerade. Men så var det ju lite med Schumann, han kunde hitta på fantasifoster. Och det man kan i alla fall lyssna på och med all säkerhet märka, det är just att i slutet av det här stycket så håller pianisten enligt Schumanns instruktioner kvar ABEG-ackordet. Och sen är pianisten instruerad att lyfta på varje ton tills det bara återstår ett G. Sedan ska vi få höra ett av pianolitteraturens stora verk, Après une lecture du Dante. Och det är alltså ett av Liszts stora pianoverk och avslutar verket i sviten Année de pèlerinage, Italienåret, det vill säga vandringsår. Och det är många som har låtit sig inspireras av Dante Alighieris Den gudomliga komedin från 1300-talet. Inte minst den franske författaren Victor Hugo, som Liszt har hämtat titeln till detta verk från. Och den här ensatsiga sonaten är baserad på Canto Inferno i Dantes dikt. Och den beskriver själens vilda färd ner i helvetet. Och vi hör såklart djävulens intervall, tritonus, redan i inledningen. Och verket utvecklas sedan till en uppvisning av Liszts geniala hand med det tematiska materialet och såklart pianistens virtuosa möjligheter. Jag vill tacka för att ni har varit med oss idag och välkomna in på scenen Julia Isaksson.